Ja, där blir min klocka kvart över. Välkomna, vi får väl se om det är några som är ute och irrar och försöker hitta den här salen. Jag vet inte om ni någonsin har varit här förut. Jag har inte varit i alla fall. Det vi ska prata om idag, det är ju det här med datamodellering. Ni kommer ihåg att en databas beskriver en del av världen. Det kan vara ett företag eller det kan vara en organisation eller det kan vara en telefonväxel som den beskriver. Och då brukar man ibland säga att man gör en modell av världen. Ungefär som man kan bygga en liten båt som är en modell av den stora riktiga båten. Så kan man då göra en modell av världen i form av en databas. Och datamodellering, det är då hur man tittar på den riktiga världen och försöker göra en databas av det hela. Och vi har ju sett databaser med tabeller. Det är det vanligaste sättet att jobba med databaser, det är att man lagrar data i tabeller. Och man kan ju förstås börja med att göra tabeller direkt. Ja, jag har ett företag med anställda, då gör jag en tabell som heter anställda. Namn och adress och telefonnummer och vad det kan vara. Men det kan vara lite krångligt för att jobbar man med tabeller så är det en del saker. Till exempel att ibland måste man ha extra tabeller som inte egentligen motsvarar något i verkligheten. Som ska knyta ihop andra tabeller. Och därför kan det vara bättre att börja med någon annan metod för att beskriva världen. Och det vi ska titta på idag då, det är Entity Relationship-diagram, eller ER-diagram. Entity på engelska, eller entitet på svenska, det är saker. Man skulle ju kunna säga objekt, det är ju mer modernt kanske nu, men entitet ska då vara någonting som är ännu mer abstrakt och kan täcka in ännu mer saker än att bara säga objekt. Säger man att det kommer ett objekt genom rymden, ja, då är det någon sak som kommer åka, en meteorit eller så. Säger man att en entitet närmar sig genom rymden, ja, då kan det vara något okroppsligt väsen eller någonting sånt. Det är inte ens en sak. Relationship. Och kallar de inte för relationer, för att relationer i samband med databaser och relationsdatabaser, det är någonting annat. Så säg hellre på svenska samband, för att det där handlar om kopplingar mellan de här sakerna. Det man gör med diagram är att man börjar med entiteterna, alltså sakerna. Och så ritar man till exempel, om jag har en databas som ska innehålla personer, då ritar jag entitetstypen person på det här viset. En liten ruta som det står person. Och ska jag ha hus i databasen, ja, då ritar jag en fyrkant som det står hus på. Det här är då beskrivningen av världen. Vi kommer ihåg schema. Vi skiljer på schema och data. Schemat beskriver vad är det vi ska lagra i databasen. Och datat är det som verkligen finns i databasen. Så säg att vi har husen här. Och så har vi personer som, kan vi tänka oss, bor i de här husen. Här har vi tre personer, här har vi en person. Och då har vi ju ett sånt här samband att personerna bor i husen. Så jag ritar en sån här diamantbox och skriver bor i hus på det viset. Då har jag skrivit då att personerna bor inne i husen. Sen kan man specificera lite mer här. Det här sambandet för att personer bor i hus. Ja, det verkar ju vara så att flera personer kan bo i samma hus. Om en person bor i flera hus, ja, så skulle det ju kunna vara, men det skulle bli svårt att rita här, så att det verkar vara så att varje person kan bara bo i ett enda hus. Måste varje person bo i ett hus? Nej, inte i det här fallet, för här har vi en person som inte bor i något hus och här har vi ett tomt hus. Och det här kan man rita dit i ER-diagrammet här. Varje person bor i ett hus. Då ritar jag en etta på den sidan. Och i varje hus så kan det bo,
ja, vi kan inte räkna längre än till 1. Så att i det här sammanhanget så finns det 3 saker. Det finns 0, 1 och många. Så många, jag skriver bokstaven N där. Jag har alltså ett många till 1 samband. Och ni kan ju gissa redan nu att förstås så finns det 1-1 samband, många till många samband, och vänder man på det så blir det 1-många samband. Man kan ju titta på varianten att personerna äger huset också. Och då är det ju mycket mer vanligt att man är flera personer som äger ett hus gemensamt. Och nu blir det svårt att rita det här, men om jag har en speciell... jag suddar ut den här bilden och så ska jag försöka rita ägarsambandet istället. Vi har fortfarande ett antal hus. Och sen har vi ett antal personer. Så. Och så är det kanske så att den här personen äger det huset. Den här personen äger de två husen. Men tillsammans med den personen så äger den personen det huset. Och nu har vi ett sånt där många till många samband här. Att varje person kan uppenbarligen äga eller vara med och äga flera hus. Och varje hus kan ägas av flera personer. Så om vi ska rita det sambandet. Välkomna, varsågod. Vi pratar om entitetstyper och samband här. Att vi till exempel har personer som bor i hus. Vi har personer som bor i hus, vi har personer som äger hus. Och ska vi rita dit det här ägarsambandet också? Så blir det ju ett många till många samband. Och för att inte man ska tro att det måste vara lika många hus man äger som antalet personer eller något sånt där, så skriver man N där och många, ett M som är Martin där. Det finns lite olika sätt att rita det här. En variant, bara för att ta upp det här. Om jag suddar ut bilden på personerna som äger hus här igen. En variant på personer som äger hus, det är att man skriver på det här viset. Hur många hus kan jag vara med och äga? Jo, 0 till många. Hur många personer kan äga varje hus? Ja, 0 till många där också kanske det. Och en annan variant är den här. En liten gaffel så här som... Där gaffeln ska betyda många, att en person kan äga flera hus. Och eftersom varje hus ska kunna ägas av flera personer så ska vi ha en gaffel på den sidan också. Det här liksom motsvarar att det är flera stycken. Men vi använder det här mer ursprungliga eller traditionella databassättet att rita. Så att det här tar vi inte upp mer i den här kursen. Vi kan lägga till en sak till, och det är det här som vi kallar fullständigt deltagande. Vi sa ju det att en person behöver inte bo i ett hus, och en person eller ett hus behöver inte ha någon som bor i det. Så att vi kan ha tomma hus och hemlösa personer. Om man vill säga att varje person måste bo i ett hus, då kan man rita dit ett dubbelsträck på det här viset. Så att då kallas det här fullständigt deltagande. Varje person måste delta i ett sånt här bor i samband. Det vill säga varje person måste bo i ett hus. Och kanske är det så att varje hus måste ha minst en ägare. Då kan man rita ett dubbelsträck där. Okej, frågor på det? Bra.
ett annat exempel. Personer och bilar. Här har vi person. Och här har vi bil. Och så kör personerna bilarna. Och hur många bilar kan man köra? Många som helst. En bara. Ja, det beror ju på. Många, hur många som helst. Ja, eller en. Precis, det beror ju på. Menar vi med körbil att man håller på och kör bilen just nu? Eller menar vi att det här är de bilar som jag brukar köra? Och då blir det olika. Så att bara för att jag har ritat upp det här så räcker inte det som beskrivning. Att säga till exempel att varje person kan köra då högst en bil. Ja, okej. Okay. Om det handlar om bilen man kör just nu, ja, då är det förmodligen bra att man bara kör en bil i taget. Annars kan det bli ganska dåligt. Däremot, om man säger att ja, jag får bara ha en bil som jag kör, jag får inte låna en bil och köra en annan bil. Då blir det en konstig databas. Så att det här är ett exempel på att det räcker inte med diagrammet, utan man måste ha lite förklaringar också. Så då kan man liksom skriva någon typ av kommentar bara så här att kör just nu. Och jag ska skriva upp begreppet snapshot-databas. Vad är en snapshot-databas? Jo, snapshot är att man tar ett kort. Och en snapshot-databas beskriver världen som den ser ut precis just nu. Så har vi ett företag med anställda, ja, då är det de anställda som vi har just nu. Till skillnad från det man ibland kallar för en historisk databas. Man har historiska data, alltså hur det har sett ut under en längre tid. Kan varje bil köras av flera personer? Om du tänker oss snapshot-databasen. Ja, det brukar väl inte heller bli så bra att det är flera som håller i ratten och försöker köra samtidigt. Så under förutsättning att det man kör just nu så tänker vi då att varje bil körs av en enda person. Och där har vi ju ett 1-1 samband. Har vi något fullständigt deltagande? Ja, det beror på. Om jag i databasen bara tar med de som faktiskt sitter och kör bilar. Ja, då skulle det ju vara så att varje person måste köra en bil. Men om jag inte vill ta bort en person så fort han eller hon slutar köra bilen, ja, då kan jag inte ha fullständigt deltagande. Vi kan ha ett ägersamband mellan personer och bilar. Ungefär som vi hade med husen. Kan man äga flera bilar? Ja, förmodligen kan man det om vi inte har en väldigt specifik databas som ska lagra något speciellt. Kan en bil ägas av flera personer? Ja, egentligen kan den med det, men om man tittar på registrerade ägare, då ska det ju vara en så att de vet vart de ska skicka parkeringsböterna. Så låt oss säga att det är ett till många samband här då, så att vi har ett här. Och där har vi kanske fullständigt deltagande. Varje bil måste vara registrerad på något. Nu har vi lagrat entiteterna, sakerna. Och när jag säger entitet, egentligen så betyder det en enskild sak, en enskild bil. Så att det här som vi har i schemat här, det är egentligen en entitetstyp. Bil i E-diagrammet är, det står ju för att det finns en massa bilar i databasen. Och samma sak med personerna och samma sak med sambanden här. Det här är en sambandstyp, eller relationship type då på engelska. Fattas det något här? Ja,
Ja, ska det vara en databas så måste du ju ha lite data också, annars blir det lite tråkigt här. Liksom, personerna finns, men de har inga namn eller personnummer eller någonting. Så att då bör man lägga till de här sakerna. Egenskaper eller attribut som man säger. En bil har ju kanske ett märke. Volvo. Det kan vara en modell. V70. Och ett registreringsnummer. Och för att vi, ni vet, registreringsnummer är unika. Det finns inte två bilar med samma registreringsnummer. Eventuellt med undantag om vi har en historisk databas. Jag vet inte riktigt om registreringsnummer återanvänds. Jag tror att de gör det. Jag stryker under registreringsnummer för att visa att det här är unikt. Det är det vi kallar en nyckel. Det går att unikt identifiera en bil om man vet registreringsnummer. Däremot förstås inte märket. Och de här sakerna kallar vi för attribut. Och nyckeln här är också ett attribut, bara att vi har... Den är också en nyckel. Och personerna kan ju också ha lite sådana här attribut. De kan ha namn. De kan ha personnummer. Vanliga svenska personnummer. Och de kan ha... Om vi inte vill använda personnummer som nyckel, för personnummer är ju en nyckel, så kan vi ha ett eget nummer som vi bara ger dem, så att vi talar om person 1, 2 och 3 istället för 63, 12, 11, 16, 58 eller vad det nu är för personnummer de har. Okej. Det går att sätta attribut även på sambandstyperna. Till exempel, om vi gör om lite grann här och säger att istället för ett till många samband på ägandet här, så gör vi många till många, så att ungefär som med husen så kan man äga en bil gemensamt för flera personer. Då kanske det är så att det inte är säkert att man har lika delar i bilen. Jag äger halva bilen och sen är det två andra som äger en fjärdedel var. Så skulle det kunna vara. Så då kan vi lägga på en ägarandel här. Och den måste ju sitta på ägersambandet här. Om vi är fyra personer som äger en bil gemensamt. Ja, det går inte att sätta på bilen. För bilen är ju bara en och ägarandelen, då är det olika ägarandelar för samma bil. Och det går inte att sätta på personen heller, för att om vi har flera, om jag äger flera bilar så kanske jag äger hela den bilen och halva den bilen. Så att enda stället som vi kan sätta ägarandelen, det är ju egentligen på ägaren. Så där måste vi sätta attributet ägarandel på sambandstypen. Om jag vill sätta, låt oss säga, när började jag köra bilen? Ja, då kan jag sätta det här. Starttid, när jag började köra, så att jag håller koll på att jag inte har kört för länge så att jag blir trött. I det här fallet, eftersom vi har ett 1-1 samband, så kunde man ha satt det på person och man kunde ha satt det på bil. För att varje person kör bara en bil, så att det blir bara en starttid per person. Varje bil körs av en enda person, alltså blir det bara en starttid per bil. Om det är en snapshot-databas som beskriver världen just nu. Är det bäst att sätta den på körsambandet? Eller ska jag sätta den på person eller bil? Vad tycker ni? Kör känns bäst. Ja, jag håller med, för att starttid på personen. Ja, det känns lite konstigt. Var det när jag födde? Är det mitt födelsedatum eller vad är det för någonting? På bilen känns också lite konstigt. Vad är det för starttid? Var det när den byggdes? Så att det känns ju för mig i alla fall, och jag tror att ni tycker också så, att starttiden för när man började köra, det bör sitta på körsambandet. Okej, några kommentarer på det. Då ska vi sudda lite. Just det. Låt oss repetera det där om att skilja på schema och data. Om jag har ett schema som ser ut så här.
egentligen skriver ER-schema då, för att ER-diagrammet är ju ett schema som beskriver vilka data vi kan ha i databasen. Jag har personer. Och sen gör jag en koppling tillbaka till samma datatyp och skriver vän med. Vad betyder det där då? Om jag ska visa de data, eller kanske de data som ska visas här. Ja, betyder att här har vi en person och den personen är vän med sig själv. Är det det betyder? Kan väl vara. Men förmodligen, det är inte bara det här. Utan vad jag, om jag skriver data med utropstecken här för att visa att det här är rätt. Vad det är att fyrkanten person, entitetstypen person, står ju för att vi har en massa personer i databasen. Eller, egentligen har vi inte personer i databasen. Det går inte att stoppa in personerna i datorn. Utan det vi har är ju data som beskriver personer. Fast det visste ni redan. Här har vi ett antal personer. Och så är kanske den personen vän med den, och den är vän med den, och den är vän med den. Och det är ju bra om det är någon sorts, antingen att man ska ange att den är vän med den och den är dessutom vän med den. Eller att man tycker att det räcker med att ange åt en koppling så här. Det får man då göra hur man vill egentligen. Och vi kan ha personer, i alla fall som vi har ritat där, som inte är vän med någon. Och jag har inte ritat någonting med många till många, men förmodligen så är det väl många till många. Man kan ha flera vänner, och även de man är vän med kan ha flera vänner. Det är ingenting som i det där diagrammet förbjuder att man är vän med sig själv, så att vi kan ha den här kopplingen också. Så skilj på schema och data. Och skilj även på schemat ER-diagram och tabeller. Vi kommer nu i kursen att när vi har ritat ett ER-diagram så kommer vi översätta det till tabeller och sen stoppa in tabellerna i databasen. Och i ganska många fall kommer det vara så att ja, vi har en tabell för personer. Så att fyrkanterna i ER-diagrammet, entitetstyperna, kommer ganska ofta att motsvaras av tabeller i databasen. Men det är inte samma sak. Och de här kopplingarna, det är inte kopplingar mellan tabeller. Utan det kan mycket väl bli så att det där blir en tabell och det där blir också en tabell. Det kommer att bli i det här fallet. Så skilj på schema och data och skilj på ER-diagram och tabell. Några kommentarer på detta? Oj, bra. En sak till. Ett vanligt fel. Nybörjare som ska göra ett ER-diagram. Och så säger man, gör ett ER-diagram över universitetet. Med studenter och kurser, och så läser studenterna kurser och de skriver examinationer och får betyg. Det ska vara med i ER-diagrammet. Jaha, ER-diagram över universitetet. Och då börjar man och ritar entitetstypen universitet. Är det bra? Eller har jag tänkt fel här? Är det som att man ska använda universitet som ett schema? Ja, jag tänker så här nu. Vad jag har ritat här i mitt schema, det är ju att jag har entitetstypen universitet. Alltså kan jag ha en massa universitet i databasen. Nu var det inte det jag skulle göra. Jag skulle göra en databas över hela universitetet. Så att universitet hade kanske funkat som rubrik på ER-diagrammet. Men kanske inte som en entitetstyp. Man kan göra så här, jag kanske vill lagra lite några få data specifikt om universitetet. Och då kanske jag måste göra en universitetsdatatyp eller entitetstyp.
för att ha någonstans att lagra de här sakerna. Universitetets adress eller vad det kan vara för någonting. Även om det bara är en. Men det här, det jag har ritat är alltså ett antal universitet som vi kan ha i databasen. Och det var kanske inte det jag ville göra, utan jag ville beskriva ett sånt universitet. Så bättre att ha som attribut? Vad sa du? Så är bättre att ha som nyckel? Ja, jag skulle säga att universitet blir rubriken på hela e-diagrammet. Eller universitetet. Så att det blir snarare en överskrift. Så att det där är förmodligen fel. Ja, nu har vi faktiskt kommit så långt så att nu kan ni göra inlämningsuppgift 1. Den som ska lämnas in på fredag. Ni har kanske tittat på den redan, det vet jag inte om ni har gjort. Jag skriver så här. Inlämningsuppgift 1. Och den går just ut på att rita ett e-diagram. Ni får ett scenario. Det handlar om ett sånt här spel med monster och människor, eller spelare snarare, som går runt i spelet. De går runt i olika rum. De träffar på varandra, de hittar saker. Spelarna slåss med monstren och så vidare. Det ska ni göra ett e-diagram för. Och lämna in då på fredag. Och som jag pratade med någon innan, det är inga krav på hur ni ritar er diagrammet, alltså rent tekniskt, om ni ska använda om ni ska rita med penna på ett papper och scanna in, eller om ni ska använda något program till det. Det får ni göra hur ni vill. Bara ni det ni ska göra då, det är ju att ni ska följa det här med att rita entitetstyper som fyrkanter och så vidare, och följa den här notationen som er diagram är. Vi har ett övningstillfälle nu på onsdag kanske? Jag tror det. Och behöver ni hjälp så går det bra att gå dit och fråga. Men jag tror att tidigare år så har vi inte haft något övningstillfälle alls för uppgift 1, utan vi har lämnat in den. Det är bara att lämna in den, så den är inte jättesvår, och om ni har lyssnat nu på föreläsningen så ska ni förmodligen kunna rita det här ganska enkelt. Okej? Bra, och sen på måndag så kommer vi köra lite genomgång på det där och så. Det var grunden av e-diagram. Nu ska vi fortsätta med lite mer saker, för att det finns mer saker man kan ha med i e-diagrammen. Och vi ska titta lite på det. Och det första vi ska titta på är sammansatta attribut. Jag kan ha entitetstypen person. Och så har personerna namn. Och ofta så, om jag nöjer mig med att namn är namn. Jag ska inte sortera på efternamn eller något sånt. Ja, då är namnet bara en sammanhängande klump så att säga, som jag inte bryr mig om vad som finns inuti. Men man kan dela upp det där på förnamn och efternamn. Och ibland så är det populärt att ha en initial också i mitten, så att man heter Donald J. Trump till exempel. Om det är så alltså att vi bryr oss om att dela upp namnet i förnamn och efternamn, ja, då kan man rita på det här viset. Så att personen har namn och det består av förnamn, initial och efternamn. Då kan jag, ja, det som kommer att hända sen när man gör tabeller av det, det är förstås att man har tre kolumner istället för en kolumn för namn. Man har kolumnen förnamn, kolumnen initial och kolumnen efternamn. Och då blir det lättare att till exempel sortera. Vi kan ta personnumret. Och det vet ni att det består av födelsedatum. Och de här fyra siffrorna då som kommer på slutet. Födelsedatum i sig är inte unikt, för att flera personer kan vara födda samma dag. Fyra siffrorna är inte heller unika, för att fyra siffror, då blir det bara 10 000 möjliga kombinationer.
Och då kan vi ju inte ha mer än 10 000 personer i Sverige. Nej, så de är inte unika heller. Däremot kombinerar man ihop dem så blir det ett unikt personnummer. Så vår nyckel här kan man dela upp i födelsedatum med 4 siffror. Det var ett sammansatt attribut eller två stycken sammansatta attribut. Sen finns det något som heter flervärda attribut också. Om jag har ett telefonnummer. Ja, så är det bra. Men vad händer om jag har två telefonnummer? Jag har mobilen och så har jag fortfarande en fast telefon hemma. Och så har jag en jobbmobil. Och så har jag kanske ett nummer till vad nu jag kan ha för mer telefonnummer att ringa till. Ja, jag kan förstås ha telefonnummer 2 och telefonnummer 3 och telefonnummer 4. Men vad händer då när plötsligt någon har telefonnummer 5 och så, det där blir inte bra. Utan då kallar vi det för ett flervärt attribut. Det vill säga, jag kan ha flera telefonnummer. Och det ritar vi som en sån här dubbeloval istället för en enkel vanlig oval. Flervärt attribut. Jag kan alltså ha en hel lista med telefoner. Kan också vara sammansatt av landskod, riktnummer och abonnentnummer, men nu ritar jag inte det för att krångla till det här. Sen har vi en variant till då på attribut och det är härledda attribut. Till exempel hur många bilar har jag? Antal bilar. Och om jag då ritar det som en sån där streckad oval, då betyder det härlett, eller derived på engelska, attribut. Och vad är det då? Jo, det är ett attribut som man inte lagrar i databasen. Det kan ju vara så att jag har ett samband här till bilar och varje bil ägs av en person och en person kan äga flera bilar. Så att det finns redan lagrat i databasen hur många bilar jag äger. Det vill säga varje person har 0, 1 eller flera sådana här ägarsamband till en bil. Men själva antalet finns inte lagrat utan man behöver gå in och räkna hur många sådana samband jag har. Så ritar jag då antal bilar som ett härligt attribut. Det skulle alltså som sagt inte lagras i databasen utan det behöver räknas ut på nytt varje gång som jag ska ta fram det. Och då kan man ju undra, varför har jag med det i diagrammet? Det ska ju inte vara i databasen. Ja, ni kommer kanske ihåg det här med vyer. Att man kan ha en vy som är ett sätt att se en del av databasen. Och jag kan ju ha en vy. När jag tittar på personer i mitt snygga gränssnitt som jag gjort på den här databasen så får jag upp en skärmbild för personen. Jag har personens namn och personnummer, alla de olika telefonnummerna listade och så står det äger 17 bilar. Men den siffran 17, den är inte hämtad i databasen utan det man gör då är att man går igenom och kollar hur många bilar jag faktiskt äger. Ja, det var 17 stycken. Och så fick man fram den här siffran 17. Så det här kanske ska vara med i en vy. Men jag lagrar inte databasen. För det här har ju varit dubbellagring. Och ni kommer ihåg att man vill ha en konsistent databas utan inre motsägelse. Och det skulle ju vara dumt om jag lagrade att jag har 17 bilar och sen hade jag 18 bilar egentligen. Okej. Okay. Härledda attribut, flervärda attribut och sammansatta attribut. Då ska vi titta på nästa sak. Svaga entitetstyper. Och vad är en svag entitetstyp? Jo, det är helt enkelt en entitetstyp som inte har en egen nyckel.
Jag ska förklara vad det betyder. Har ingen egen nyckel. Säg att vi har lägenheter. Vi har ÖBOs databas över alla deras lägenheter. Så i databasen har vi entitetstypen lägenhet. Den kanske har ett unikt nummer. Det har den förmodligen. Den kanske bor i lägenhet 4007. Den kan ha en adress och lite andra saker. Sen så har jag rum. Och de där rummen finns då i lägenheter. Lägenheterna har rum på det här viset. Och hur många rum har varje lägenhet? Ja, det kan ju variera mellan noll möjligen och i alla fall många. Så att vi kan bara räkna till ett så att jag skriver många här. Varje lägenhet har många rum. Eller vad det ska läsas ut som när jag skriver så här, det är ju inte att varje lägenhet har många rum. Så att ettor får inte vara med, utan det betyder ju då att varje lägenhet kan ha noll eller flera rum som jag har ritat här. Varje rum har till hur många lägenheter? Noll. Ja, möjligen om man tänker sig att det kan vara helt lösa rum, liksom soprummet nere. Men nu tänker vi oss att det här är rummen som finns i lägenheterna då, som är sovrum och sånt. Det går ju att göra på olika sätt, men i exemplet här nu så. Varje lägenhet har ett antal rum och varje rum säger det finns i en lägenhet. Då kommer det här spännande nu. Vad ska vi kalla... Eller vad ska vi sätta för nyckel på rummen? Och man skulle ju kunna ge varje rum ett unikt nummer på det här viset. Att hemma har jag en lägenhet med kök, vardagsrum och två sovrum. Och köket heter rum 7919. Vardagsrummet heter rum 12822. Första sovrummet heter rum 3608. Det andra heter... Det blir lite konstigt. Utan det man gör istället, det är ju egentligen att man ger namn till rummen. Eller på riktigt tror jag de numrerar dem i någon ordning mot sol och sånt där. Men jag säger köket. Gaming room, ja. Vardagsrummet. Hallen kanske är ett eget rum. Och så vidare. Jag ger dem ju namn. För att om jag ska berätta om mitt vardagsrum och så ringer jag till ÖBO, då säger jag inte att det har blivit fläckar på tapeten i rum 7203 eller 7103 eller något sånt där. För att det blir bara konstigt. Jag säger liksom, ja, jag bor i lägenhet den och den och det är vardagsrummet som behöver fixas. Jag vet vilken det är, vilket vardagsrum jag menar, nämligen det är min lägenhet. Och ÖBO förstår det också, i och med att de kan koppla ihop det till lägenhetsnumret. Men det är ju inte en nyckel, utan det är bara en nyckel i den här lägenheten. Man kallar det för en partiell nyckel. En delnyckel. Delnyckel. Så för att unikt identifiera ett rum så behöver man både den där och den där. Så tillsammans så är de unika. Unika tillsammans, skriver jag. Det kan ju vara så att rummen har fönster också. Och de där fönstren kanske har ett unikt nummer när de kommer från fabriken. Så för att jag ska veta vilken riktig vanlig entitetstyp som jag måste koppla ihop rummet med för att veta vilket av alla ÖBOs rum det är, så har man något som man kallar identifierande sambandstyp. Det är liksom inte vardagsrummet som hör ihop med fönster si och så, utan det är vardagsrummet som hör ihop med lägenhet si och så.
Och därför så ritar jag den här sambandstypen här som en dubbeldiamant. Och vi kallar det identifierande sambandstyp. Alltså den sambandstyp som identifierar vilket av alla vardagsrummen i ÖBOs databas som det jag menar när jag säger vardagsrummet. Okej. Några kommentarer på det? Jag har en fråga om när man ritar upp i ER-diagram. Mm. Hur viktigt är det att man ser de här sambandstyperna, att det är identifierande sambandstyp och att man ska ha en delnyckel? Att när man ritar att man har då dubbel rhombus och hur viktigt är det? Om man har en svag entitetstyp, och nu har jag glömt det allra viktigaste ser jag här. För att visa att det är en svag entitetstyp så ska jag rita det här som en dubbel ram. Det är det som visar att det är en svag entitetstyp. Så låt mig dra ett streck och rita en typ. Om jag förstår frågan här så, hur viktigt är det att man har en sån här identifierande sambandstyp? Att när man ritar upp det, att man ritar på det. Om man har en svag entitetstyp, då måste man ju liksom koppla ihop dem med någonting. Så att, då ska det vara så här. För att ER-diagram är ju ett språk som har regler för hur det ska se ut. Och, det är ungefär som att glömma bort delar av en mening när man skriver på svenska, att inte ta med den där. Man kanske skulle förstå, om inte det här fanns, så förstår man att det måste vara lägenheter som rummen hör till, men det ska ju vara en identifierande sambandstyp. Sen är ju det här lite mer avancerade saker som behövs ibland. För första uppgiften här så behöver ni inte ha några svaga entitetstyper. Så det här är då lite fortsättning på er. Hur ser det ut i SQL? Hur det ser ut i SQL? När man gör tabeller av det. Då kommer vi ha en tabell för lägenheter. Den kommer att ha två kolumner, en som heter nummer och en som heter adress. Rummen kommer att ha en kolumn som heter namn och sen kommer att ha en kolumn som heter lägenhet. Och tillsammans kommer lägenhetsnumret och namnet att bilda nyckel i den tabellen. Men tänk inte för mycket tabellen, utan det kommer ju senare. Och det är inte ens säkert att det blir tabeller av det här. Vi kanske bygger en objektorienterad databas och då är det klasser och objekt istället för tabeller vi gör. Kan man måla lägenhet som en nyckeltyp till rummet istället än som har identifierande? Vad sa du? Sätta? Ja, man sätter lägenhet som nyckel till rummet. Man sätter rummet som liksom, lägenhet på det här viset? Ja, exakt. Ja, det blir lite konstigt då, för att då får ju... Då är rummet i fokus istället för lägenhet. Men det blir ju inte en nyckel, för att både mitt kök och vardagsrum och min hall ligger i samma lägenhet. Så att det är inte en nyckel. Kanske mer som referens till en lägenhet. Att det är lägenhetsnummer och så kan det finnas flera olika rum som då pekar till lägenhet som har primärnyckelnummer. Ja. Det blir ju så liksom sen när man bygger ihop det. Man bygger ihop rummen. Men... nu tänker ni, tror jag, för mycket i termer av tabeller. Än så länge är det inte några tabeller, utan det här kan ju mycket väl vara någonting som jag sitter och pratar med ÖBO och de vill få lite koll på vad de jobbar med, och så ska vi rita upp en bild över vad de jobbar med. Och så, än så länge har vi inte ens tänkt i termer av att ha din databas. Okej. Okay. Frågor, kommentarer? När vi sänder någon över till objektorienterat som att kommer vi använda samma typer, eller kommer vi använda typ UML som jag gör? När man gör objektorienterad modellering för programmering, då gör man ju oftast UML. Ja. För att där har man även med beteenden, alltså saker, hur saker ändras liksom, och här är ju bara själva datat. Det är ju naturligt att det är datat också. Då tar vi rast i kvart över.